Jag har funderat och räknat och tittat över din sammanlagda ekonomi nu. Och mycket av roten till det onda, det är ju det här. Mm. Som går ut både över din fysiska hälsa, men framförallt över din ekonomi. Mm. Hur länge räcker en sån här påse? Ja, en dag kanske. En dag. En och en halv ibland. I snitt så räcker det inte riktigt en dag, utan ofta så blir det att du öppnar en påse till samma dag. Mm. Så det är mer än en påse i snitt per dag. Mm. Hur känns det när du tänker på det? Det känns för jävligt alltså. Vad är det som känns värst då? Pengarna eller fysiken? Hälsan? Men det är väl både och alltså. Men det är väl... Men jag tror inte du har förstått innebörden och hur mycket det här blir på ett år. Du kan hjälpa mig dra den här. Dra till. Det där är din årskonsumtion, Sandra. Åh, fy fan. Det är 400 påsar.